Hola, make waffle. Lago da possiede. Cool. That. Ingredients hola. Okay, gluten free mango. Yeah, mga ingredients gluten. This is ay, just mango ang may ano, may that may may tuki ba ang itlog. Ang pasta. Kumusta dad? Pasta. Dad. May ka kanus. Ala. Dumay ka kanus din. Ano yung yours on hot? Ask a visa. Tom? Oh. Ah! Okay. Maybe it's better. Sound that. Maybe better. Yeah, for my. As it was in Oxford. You got the art. Yeah. 1 liter. Är det en ok? Mer. Allt? Ja, vi ser. Det är mer. Det är något mer. Vi frusna. Vi frusna. Fyra. Fyra. Ett. Och då lite svart. Två. Tre. Fyra. Mer. Saks. Saks. Fem. Och saks. Ja. Så, som. Det är nog. Och så blanda. Ja, och så den. Mamma öppnar. Lite på den. Jag bara blandar den först. Okej. Okay. Starta då där. Mamma chin. Mamma chin. Vi må ha lite mer. En till. En till. Då blir det 20. 20, ja. Och så 8. Knock, knock. Så. Och så blanda lite. Äter. Så den. Ja, så. Nej, massa. Vad blir det? Oj. Blir det? Nej. Okej, det går inte om. Nej, det blir inte. Nu är det då. Ska du rulla med tjej? Nej, så. Och så, vi må lage sån en. Sån, och så äter på änden, baking powder, sån nock. Och så ja, och så rör du den. Nej, du har blå. Ja. Och så rör du vad då? Rör med den? Nej, den där andra. Där. Där uppe. Lag och så smör uppe där. Ska jag göra den här nere? Ja, pass på Hanna. Den. Äter på. Är det på där? Ja. Så först uppe.
Tahan. Oh my god, I'm not the one. Come on, you're not. Oh my. Ay, ni, puro grisa. Kapisha! Puro grisa. Kapisha! Isha. Oh my. I really want Buffy pocket.